Så varsågod och kör, Johanna. Tack. Då ska vi se om micken är på också. Är den det? Jag hörs. Jag har inte något sånt där härligt eko. Nej, men vad trevligt. Ja, hej. Vad roligt att se er. Jag ser att det har blivit lite glesare. Jag förstår att det kanske är några som är mätta nu så här efter när vi är på sluttampen andra dagen. Som Marie sa så heter jag då Johanna Karlén. Och jag jobbar för närvarande på Sveriges kommuner och landsting. Och det som står på den här punkten som jag ska prata om, nu ska jag flytta mig lite hit för man kan läsa här så att jag inte står så. Det är det här, nationella initiativ och verktyg. Och då handlar det bland annat om förändringsledningsarbete, det handlar lite om lika och det handlar om lite andra stöd som vi har jobbar med för att öka beställarkompetensen. Och vem är det då som pratar? Jo, men det här är jag och Marie, hon har egentligen presenterat mig. Jag har lärarbakgrund, jag har min grundtjänst som IKT-samordnare i Lunds skolors IKT-team där jag jobbat med allt från digitala ekosystem till pedagogisk utveckling och så vidare. Och nu så är jag då på Sveriges kommuner och landsting där jag tillsammans med min kollega Anna Karlsson är de två där som jobbar för skola och lärande i en digital värld. Så att när vi pratar nationellt så kan man ju säga att vi är inte jättemånga. Vi är ju ganska många på SKL, men just vi som har fokus skola och lärande i digital värld, vi är två. Och då brukar jag hänvisa till Skolverket också. Ni har ökat det. Vad har ni gjort? Tripplat nu, så ni är ju 6 personer eller någonting sånt där. Ja, så det. Mm. Men vi jobbar på för att fundera på då vad som kan behövas nationellt helt enkelt. Och varför då tar vi fram nationella verktyg eller försöker driva olika initiativ. Ja, som de flesta av er här vet så är det väl så att man anser att digitaliseringen det är den enskilt största förändringsfaktorn nu fram till 2025. Så vi behöver ju erbjuda en tidsenlig utbildning och det står i våra styrdokument också. Vi har de nationella strategierna och förändringarna i läroplanerna på gång. Och vi pratar mycket då digital kompetens, IT-strategisk kompetens, beställarkompetens. Och vi behöver se till att man kan göra kloka och ändamålsenliga investeringar. För det här kostar ju pengar såklart. Och så är det ju jättemycket för likvärdighetens skull. Som Peter var inne på här innan vi såg staplarna här. Att det skiljer ganska vitt och brett mellan skolorna och förskolorna i landet. Sen la jag till den här igår efter att ha varit här igår. Att det här är ju allas ansvar. Jag vet inte, ni hörde väl keynoten nu på lunch. Man liksom bara, ja, men vi måste ju jobba tillsammans med det här. Ta vara på internets möjligheter. Ta vara på digitaliseringen. Men jobba tillsammans. För att, ja, det är allas vårt ansvar. Så att vi ser ju att det är en mängd olika behov här såklart. Och vi ser att det är inte likvärdigt. Så därför försöker vi då jobba med olika initiativ och verktyg. Det som vi har tagit fram på SKL också är att vi har lyft fram 4 viktiga områden och framgångsfaktorer. Jag tror inte de skiljer sig så mycket från de som ni kanske också tänker. Vi behöver rusta eleverna för framtidens arbetsmarknad. Vi behöver ha en likvärdig skola med en tidsenlig och stimulerande lärmiljö. Den orangea där, vi behöver skapa en attraktiv arbetsplats där lärarna vill vara kvar och jobba och kan verka och utvecklas. Vi behöver stärka det strategiska ledarskapet och vi behöver satsa på en infrastruktur som underlättar undervisning, lärande och styrning. Och idag har vi ju sett lysande exempel på där man faktiskt kan och är på väg att skapa en jättebra infrastruktur där man kan göra en hel del saker till icke-frågor. Mm, så det är lite bakgrund och då går jag tillbaka till vad det stod i programmet så att jag håller mig till det. Och då tittar vi på första punkten där. SKLs förändringsledningsarbete. Om jag inte minns fel så nämnde nog du det här i morse, Tony, också. Vi har ett program som heter Leda för smartare välfärd som vi har startat nu. För vi tänker tillsammans ska vi hjälpas åt och öka hastigheten, nyttan och kvaliteten i införandet av alla de här digitala lösningarna som kan vara bra att ha. Och det här programmet det ska då försöka identifiera och beskriva vad som möjliggör utveckling och vad som kan stå i vägen. Vi ska alltså helt enkelt ta reda på varför det som fungerar fungerar. Tillsammans med 20 kommuner som är med i det här programmet. Och då har vi ett spår som är hälsa och jag brukar alltid säga fel här, jag brukar säga hälsa och lärande. Men hälsa och omsorg. Och sen har vi ett spår som är skola och lärande.
Och de här 20 kommunerna, vi jobbar tillsammans, för här är massa synergieffekter också. Ibland är vi lite mycket i vårt stuprör av skola. Så, det här är vår värld. Och hälsa och omsorg, de är i sin värld. Men här är ganska mycket som faktiskt är same same. Så det här jobbar vi ihop. Även om vi kommer jobba i separata spår också, för visst är vi lite speciella och vill ha våra speciella lösningar. Så. De här kommunerna är de som är med. Där ligger en liten kortlänk där uppe om man vill titta på kartan och se varför just de här kommunerna är med. Man fick ansöka och då har vi försökt plocka ihop också då kommuner som har gjort lite olika saker. Några har varit jätteduktiga på att bygga kompetenscenter. Någon har varit jätteduktig på att ta fram de här grundläggande strukturerna och sådär. Så att vi hittar liksom samarbeten där också. Det vi gör, Joakim Jarlmar som är den som håller ihop det här projektet, han brukar visa den här bilden. Och den tycker jag är jättebra. För vi har varit lite sådär lagom förvirrade. Vi har ett syfte, vi har ett vad. Och sen någonstans så har vi då en process. Och man kan väl säga att vi är där i mitten i gyttret så. Vi håller på att processa nu och ser vad det är som kan vara främjande faktorer, hämmande faktorer i den här utvecklingen. Och då jobbar vi liksom nu kontinuerligt på olika sätt. Och vi har fysiska möten och vi har digitala samarbeten. Och ska vi liksom på något sätt där om dryga året komma ut på andra sidan och ha gjort något bra till alla andra. Och ledaåret då, som sagt, vi jobbar fram det här konceptet tillsammans, de här 20 kommunerna. Vi har fysiska möten varje månad. Och däremellan har vi då digitalt samarbete. Och vi ska då försöka identifiera, paketera, bearbeta framgångsfaktorerna, testa kanske lite hypoteser, genomföra prototyper. Vi får liksom se vad det här året tar oss någonstans. Och så då paketera ihop på något snyggt sätt så att vi kan bidra till alla landets 290 kommuners arbete med det här. Så det här är ju såklart galet spännande att vara med i. Och för er som inte tillhör någon av de här 20 kommunerna nu så går det jättebra att följa. För vi är så transparenta vi bara kan i hela det här arbetet. Vi har en Facebookgrupp bland annat, Leda för smartare välfärd, där den som vill kan gå in och följa. Vi sänder i möjligaste mån våra dagar när vi träffas beroende på vad vi gör. Det kanske inte är så roligt att ha en livesändning från grupparbeten. Så där, men så mycket vi kan gör vi det. Så det var det om Leda. Nu ska vi se vad klockan är. Bra. Då går vi in på nästa. Och då är jag inne på Lika-verktyget som Marie nämnde. Och då kanske jag först ska ta och höra här lite. Ska vi se, jag ska ställa den här frågan. Hur många är galet insatta i Lika och har jobbat med verktyget? Hur många känner inte till det alls? Ja, och ni andra, ni är någonstans där mitt emellan. Ja, bra. För jag tänker så då är ni som är galet insatta, ni kan ju göra någonting annat nu om ni vill så. För jag tänkte så här, jag ska dra lite vad det här är. Det är ett verktyg som finns på lika.skl.se. Det har funnits i, vad blir det, dryga 2 år. Och anledningen till att vi tog fram det här verktyget, det var egentligen att vi såg ett behov här. Att vi behövde konkretisera begreppen. Vi slänger oss ju med alla begrepp. Och det är digitalisering och det är digitalisering för lärande som hävs. Och allt vad vi nu säger. Ja, men vad betyder det då? Och hur kan vi skapa ett gemensamt språk kring det här? Och vi ville liksom konkretisera arbetet, inte bara ha en enkät utan faktiskt bryta ner det till att det blev en handlingsplan och även aktivitetsförslag. Då. Och någonstans också som vi kommer att diskutera sen, beställa kompetens, alltså öka medvetenheten kring vad det här är för någonting. Och nu var det någon som sa innan att man inte ska säga vad det inte är, men det brukar jag alltid göra med Lika också. För det här är inte en enkät, det är inte öppna jämförelser och det är inte ett fullvärdigt verktyg som talar om hur man ska jobba pedagogiskt i klassrum. Nej, det är det inte. Det här är ett verktyg primärt för rektor och förskolechef. Det är de vi har haft i åtanke, men här finns jättebra grejer, även om man är IT-pedagog eller om man är som jag IT-samordnare. Jättemycket vinster. Idag... Vi gick precis över i en version Lika 2.0 där vi jobbade ihop med Skolverket för att få ihop lite
termer och begrepp och att det jackar in liksom med kommande förslag och sådär. Innan det så kollade jag hur många användare vi hade. Och då hade vi 4663 användare. Kartan där innebär att det här är kommuner. Och i augusti var det då 226 stycken som har en kommunansvarig. Så det är ganska många runt om som använder lika, mer eller mindre får man väl säga. Bara för att man har en kommunansvarig kanske man inte använder verktyget så. Grejen är att det är fritt fram för den som vill att skapa ett konto. Det kan man göra på lika.sql.se. Men vill man jobba kommunövergripande, lite mer gemensamt, då är det smart att ha ett kommunkonto. Så sitter ni nu och funderar på om ni har det eller inte, då kan man kontakta mig sen så kan jag kolla. Vi hade 1775 publicerade skattningar i Lika då i augusti. Vilket innebär att man kunde se ett aggregerat resultat av alla de 1775 personerna som hade gjort en skattning. Då på förskola, grundskola och gymnasie. Om ni tittar där under sen i november nu då, så ser ni att då står det drygt 450 bara. Men det innebär, det var bara för att den här räknaren gick ner på noll när vi gick över i version 2.0 då. Mer om Lika finns det på en blogg som vi kallar för Lika-bloggen, lika.sklblogg.se. Och där försöker vi dela med oss lite grann. Vi har gästinlägg, vi försöker jobba lite med arbetet bakom, reflektioner från olika kommuner, hur man kan jobba. Vi har också, det var väl förra veckan, startade vi en Facebookgrupp för att försöka liksom dela och diskutera lite mer hur man använder Lika. Framförallt egentligen när man har gjort Lika en gång och man har fått sin skattning och man har fått sin handlingsplan. Så att det inte bara blir check på den och sen lägger man undan den. Utan det faktiskt, ja men hur jobbar man då år två, år tre med det här? Själva modellen, Lika-verktyget då, ja, det är ju då fyra områden. Det är ledning, infrastruktur, kompetens och användning. Och när vi tog fram det här så var det tack vare en överenskommelse med regeringen 2013. Så att det fanns lite pengar, det är ju helt gratis att använda. Och då tittade vi såklart på andra modeller, vi tittade på enkäter, vi tittade på en hel drös med olika modeller och underlag. Och landade i att ja, men överlag så är det de här fyra områdena. Och under varje område finns då ett gäng indikatorer som man som rektor eller förskolechef då ska ta ställning till. Där vi har flest indikatorer, det är under ledning. För det vet vi ju också, inte utan min rektor. Så, det handlar jättemycket om ledarskap. Sen handlar det såklart om infrastruktur, där har vi inte lika många indikatorer. Men där handlar det då om allt från utrustning generellt till att man har relevant teknik. Som någon annan pratade här också, att det kanske funkar med iPads i ett sammanhang, Chromebooks en annan, mobiler i tredje, sådär. När det gäller kompetens, då handlar det om allt från grundläggande kompetens i ordbehandling, datakunskap som Peter var inne på innan också. Till det här kanske lite svårare med säkerhet, juridik, integritet. Så. Användning, som jag sa innan, det handlar inte om hur man jobbar pedagogiskt i klassrummet. Det handlar om olika områden som man då skattar. Delarna är lika. Är då tre stycken. Man gör sin skattning, sin värdering. Man får en litet spindeldiagram, en liten analys, sammanfattning. Och så får man en handlingsplan. Och i handlingsplanen så har vi aktivitetsförslag också. För även om vi brukar säga att indikatorerna har hela tiden haft som målsättning att de ska vara konkreta. Man ska kunna göra en skattning på en halvtimme. Det ska inte vara så krångligt att begripa vad det är. Så har vi ändå, och indikatorer ska liksom peka på någonting att göra, så har vi ändå kompletterat med ytterligare aktivitetsförslag. Så mycket man nu kan göra på nationell nivå. När jag jobbade med det här i Lund, då var det lite lättare, för då kunde jag skriva att ja, men ta kontakt med Åsa på skoldatateket. Det kan, kan vi inte skriva i ett nationellt verktyg. Utan, men vi försöker liksom få till aktivitetsförslagen där, tipsa om olika saker man kan göra. Och i den här handlingsplanen
så ligger den först på webben. Ni ser också de här små tårtbitarna där uppe där man ser om man inte kommer ihåg om man har svarat på alla de här skattningarna eller alla indikatorer. Det är väl en 80 stycken eller någonting sånt där. Så får man liksom en liten summering. Det är också så att varje indikator är indelad på olika steg. Vissa saker tycker vi är viktigare att ha på plats först. Det kan vara bra att ha nät och burkar kanske innan man sätter igång. Eller inte alltid kan vara så. Sen kan man då exportera sin handlingsplan så får man ut den i Excel. Och då är det som en klok rektor i vår styrgrupp brukar säga. Här ska man ju såklart välja ut det som man ska jobba med. Om det nu är 80 indikatorer och på 75 av dem har du svarat något annat än uppnådd på. Då får du ut dem här. Och du kanske inte ska jobba med 75 saker. Utan det här får du lite stöd i vad du ska prioritera. Så kan man göra ett lite mer aktivt val. Att ja, men jag vet att vi behöver jobba med de här sakerna. Men jag väntar med det och så tar vi det här först. Så blir det liksom lite tydligare. Och här ska man ju då såklart anpassa aktiviteterna så att de passar för den egna verksamheten också. Kanske plocka in i en handlingsplan om man nu har mallar för det i sina kommuner. Eller göra sin egen. Har man inte det så finns det förslag på en mall som ligger i lika verktyget om man vill ha stöd med det. Mm. Och det är då rektor eller förskolechef som gör det här. Och vi brukar vara jättetuffa på det och säga att ja, det är rektor och förskolechef som ska göra det här. Man ska inte släppa det till sin IT-pedagog. Däremot så ska man ju sen kanske i nästa steg eller direkt involvera sin IT-pedagog eller sina pedagoger. Kanske låta dem göra skattningarna också och jämföra på olika sätt. Så att man får, för det kan ju vara svårt för en rektor att ha koll på allting som händer ute i skolans alla hörn. Så att man diskuterar det. Jobbar man kommunövergripande så kan man få en sån här snygg färgkarta. För då alla värderingar som publiceras i min kommun, de kan jag exportera. Och så får jag här en färgkarta där jag faktiskt ganska enkelt då kan se vilka områden. Var är vi jättegröna, alltså uppnådda? Ja, men då behöver vi kanske inte diskutera det så mycket. Var skiljer det mycket? Grått, har man svarat att det inte är planerat. Ja, vad kan det vara? Varför är man inte det på just de skolorna? Varför är det en skola en till som är grön på samma indikator? Det här kan bli jättebra diskussioner. Och ett enkelt sätt att också prioritera insatser från förvaltningens sida då. Sen har vi tagit fram lite ytterligare stöd. Vi har en liten styr- och förvaltningsgrupp som träffas några gånger per år. Och där vi då försöker liksom fundera på ja, men vad är det för ytterligare stöd som behövs. Det här verktyget ska ju vara självgående så. Vi har liksom inte någon jättesupportkanal, det är jag. Jag får inte särskilt mycket supportfrågor för det här är ett enkelt verktyg att använda. Men det som vi ser är ju bland annat indikatorn kring mätbara mål, upptäckte vi. Där är en indikator som frågar om man tar fram konkreta och mätbara mål över en viss tid. Och det brukar vi prata jättemycket om i skolan, att det här ska vi göra, vi måste ha mätbara mål. Men när det väl är dags att göra det så, ja, det kanske inte är så enkelt. Så då gjorde vi så här att vi tittade på indikatorerna i lika och så förvandlade vi om dem lite till mätbara mål. Och då så ligger det här i verktyget som ett bibliotek, user abuse. Alltså ni använder det som ni tycker att det passar. Visst kanske man tycker det är jättedumt men man kanske får lite inspiration här och kan ta fram sina egna mål. Vi har också tagit fram handlingsplaner ytterligare utöver den mallen som jag visade. Och då har vi lilla kommunen Mittköping. Där man då kan få tips, så här skulle man kunna ha förvaltningsövergripande mål, så här skulle kunna en handlingsplan se ut för en skola. Så att det här stödet finns i verktyget. Nu tror jag att jag behöver rappa på lite. Igen, liten repetition, mer om Lika-bloggen, Facebookgruppen, gärna gå in och tyck och ställ frågor, diskutera. Så det var den, tjoff. Det sista som jag skulle prata om är också det här med olika stöd för att öka beställarkompetensen. Det här liksom. Man har köpt en massa burkar. Så här kanske det är. Ibland vågar man inte köpa burkarna och ibland köper man dem och så tänker man efteråt och så hoppsan då. Och vi pratar IT-strategisk kompetens, vi ska prata mer beställarkompetens sen. Men vad är det, vad behöver man göra och vad kan vi nationellt ta fram som hjälper? Och det som vi bland annat har gjort då är att vi jobbar med kommunen Mittköping som är en fiktiv kommun. Vi har tagit fram vägledning när det gäller molntjänster. Det är många av er som var lyssnade på det spåret igår. Där man får en hel radda med, oj vad man ska göra. Ja, vad är det man ska göra då? Ja, men Mittköping har gjort.
alla de här sakerna har Mittköping liksom varit igenom. Och då har vi lagt det här på webben så man kan följa de här olika delarna i processen som man ska ta sig igenom. Mittköping har dokumenterat. Mittköping har tagit en pul, gjort en pulbedömning. Och det här kan man då kika på. Vi hade en vägledning sen innan som vi liksom har förfinat lite. Vi har också tagit fram ett dokument, för det här är högaktuellt i skolan, integritetskänslig information. Vad 17 är det då? När blir det känsligt och när är det inte känsligt och hur ska vi diskutera? Och då är det så här att då säger jag som juristerna igår, det beror på. Det gör det, för att utmaningen är att ett enskilt omdöme för sig kanske är okänsligt, men flera tillsammans kan vara känsliga. Och vi har tagit fram en matris här för att visa på något sätt, grönt, det här är helt okej, det går bra att spara i en IT-tjänst utan förhöjd säkerhet, det är det vi pratar om här. För det kanske man inte vill ha i molntjänst när det ska vara lättillgängligt. Och så har vi orange där det kan vara känsligt kanske, och så rött, nej, där får ni absolut inte. Och det här kan man använda som diskussionsunderlag. Man kan inte bara klippa och klistra här. Inget av det här, utan ni måste göra jobbet själva. Men här har ni i alla fall Mittköping att titta på och kan liksom resonera kring vad det är Mittköping har sagt. Vad stämmer överens? Hur kan vi göra här? Så det var det, kort. Det här som jag pratat om och annat som vi jobbar med, det ligger här på skl.se/skolans digitalisering. Och som allra sista så ska jag bara, det var någon som nämnde det, det var nog Alingsås. Dela digitalt har vi också. Apropå allas ansvar och tillsammans kan vi göra. Så har SKL en nylanserad sajt som heter Dela digitalt. Där man kan dela med sig som ni gjorde. Där man också kan dela om man har en tanke kring någonting som man skulle vilja utveckla. Så att vi liksom kan gå ihop tillsammans och utveckla. Och där är klockan 5:00. Tjuff! Tack!